Ada. Ja. Jag vill inte se dig mer. Vad? Jag vet inte vad min hjärna tror, hon är fortfarande i Sverige. Och jag vill att du ska till Sverige och hon ska komma hit. Är det inte Okej. bättre? Du längtar efter Sverige, va? Ja, Jävla lite. Sverige. Okej. Och jävla vill också komma hit. Så tänkte fixa på lite sådana här grejer. Hon ska komma och du ska gå. Okej? Ja. Okej, kolla nu. Chicken, chicken! Ailulu! Ha! Oj! Jävlar här! Oj, jävlar! Bro, vi skickade bort idag. Nu är du här i Cyprus. Kom, jävlar, ge mig en kram. Oj, jävlar! Oj, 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 oj! Är det bra här? Ja. Men ni är redan borta. Ja. Spelar ingen roll, va? Nej, jag tycker alltid att det är bara...